Första anhalten på våran Norge-tur är Kirkenes. Heter det Kirkenes? Ja. Man säger Kirkenes. Ja. Ja, jag kommer inte bli mobbad när jag säger Kirkenes. Okay. Det här är lite fascinerande, för det är faktiskt första gången någonsin jag är i ett ishotell. Och ja, det är ganska galet här inne, det måste man erkänna. Så vi ska få en liten guidad tur runt här. Och jag tror att det är en bar här runt hörnet, det måste jag vara helt ärlig. Oh, jävligt. Men du, det här är ju ett vikingaskepp. Det är ingen skepp. Möblerna är ju is också. Jo då, satt det. Ser helt naturligt ut. Men det här var ju helt sjukt. Det här är ju... De är ju i is. Alltså okej okay att hela hotellet är is och så här, men jag fattar inte. Kolla hur klar den här är. Det är det här jag har sagt också. Is, det är en sån grej som vi bara tar för givet. Men att få den så här klar är ju så här, det är ju mer eller mindre ett mirakel. Så det här är från början så blåser man alltså upp en enorm ballong här inne. Och så täcker man den med snö och en blandning mellan snö och is. Och all den här isen här, den är hämtad ifrån en sjö precis i närheten. Och när de gjorde det här, då var det redan 30 cm is liksom i sjön. Och sen har de tagit hit det där 80 ton ungefär per år. Och sen så är det då allt det här handutskuret, vilket är ju helt bizarrt när man känner på det. För det känns, det är som perfektion över det. Och den här tunneln här, då har de istället satt upp formar. Och sen så täcker man det med snö och is. Och så fäller man ihop formarna och plockar ut dem. Och så får man den här tunneln. Men hör du hur dämpat det är? Ja, verkligen. Vill du veta något spännande? Gärna. Grejen är så att i Sverige, då har man på forskade på skydd för militären, för fordon och så, för att klara undan liksom beskjutning, artilleri, beskjutning etc. etc. Och då upptäckte man att sådana här enorma skyddsrum som var byggda med snö och is var så här suveränt för att fånga upp kraften liksom ur direkt träffar helt enkelt. Jag vet inte om man sen gjorde allvar utav det, men det är ganska kul grej att man experimenterat med. Kolla här, fiskarummet. Fisk, trollen som pimplar. Pimping trolls. Okej, här är pingvinrummet. Kolla. Gud, så gulligt. Kolla här då. De klassiska isglasen. Det är ju det här som är häftiga liksom. Och så serverar de drinkarna igen. Det här känns som att det här måste vi göra en film om. Jag skulle precis säga det. Fan, mina sulor har inte blivit varma. Jag är lite orolig. Okej, det där var ishotellet i Kirkenes. Nu ska vi till hotellet, checka in, en god natts sömn. Och sen så bär vi av mot nya äventyr. Tyckte det här var bra, tryck gärna på like. Om du har några tips på vad man kan göra här i området, skriv en kommentar. Och ja, om du inte redan prenumererar så gör det. Jävlar vad jag pyser.